Nu är vi i Leksand och vi är i Tibble på Knisgården. Och bredvid mig så har jag Kesti Jobs Björklöv. Hon har varit intendent på Kulturhuset och haft ansvar i bland annat dräkt som vi ska prata om nu. Och vi ska ju få höra en hel del om Leksandsdräkten, eller hur Kesti? Ja, hoppas det. Ja. Du har ju en variant av Leksandsdräkten på dig. Vad har du för variant? Ja, först skulle jag nästan vilja säga hur jag har fått det här intresset för dräkten. Och jag har ju växt upp med att ha dräkt och mor hade alltid dräkt och hela släkten, det var aldrig tal om något annat. Så att det är med deras kunskap som jag har fått ta över och fått lära mig ända sedan jag var liten. Så det är ingenting som på något vis är kopplat med det arbete som jag har haft, utan det har varit helt naturligt. Så vi har alltid haft dräkten och haft en glädje i att ha den. Och det tycker jag också att det är viktigt att man... jag är tacksam för att jag har fått känna den glädjen och kunna ha en dräkt. Och den är ju också så vanlig här i bygden. Jag vet inte om det är någonstans där dräkten är så vanlig. Och här är det då framförallt folklandslaget och spelmännen och kyrkvärdarna i kyrkan. Och det kommer väl att berätta mer om de olika varianterna som man har i livets högtider och under kyrkoåret. Så att kärlek till dräkten i så hög grad som har funnits med. Jag tänker att du kommer ju ifrån en sån släkt också, precis som du säger, det dräktbärande har varit väldigt centralt. I och med att också det finns många spelmän som du berättar, och där är det ju naturligt att använda dräkten som finns i din släkt bland annat också. Så att det här att växa in i ett dräktbruk är ju intressant. Ja, det har varit glädje och nytta. Ja, såklart. Ja, jag tänkte också säga, vilka är det idag då som har mest använder sig av dräkten? Ja. Och då så är det ju som jag sa folklandslaget och spelmännen. Och sen det som vi inte har med här idag så är det att vi har inte någon gulkjolsflicka. För att det är så här att där har ni en docka med gulkjolen på. För det finns väl, den har ju varit spridd över hela landet, och att flickor skulle ha en dräkt så var det den här gulkjolen och den här utstyrseln som dockorna hade. Och det har också kunskapen spritts i hög grad just för barnen att de har haft såna här dockor. Jag hade ingen sån docka levande här idag, så då tog vi den istället. Ja, och det är ju Ostwald som visar dockan nu, och vi ska ju faktiskt berätta för våra tittare att det är Ostwald som översätter alla våra filmer till engelska. Så att du har ju dubbla roller här. Dels klädd i Leksandsdräkt och hjälper till, och så översätter du våra filmer. Ja, jag kan ju säga att jag själv hade en sån där gulkjortel. Fast du var från Floda. Ja. Jag har ju också min släkt i Leksand, så att det kanske var naturligt. Men det är som du säger, den där är ju spridd överallt i marknadsföring kan man säga utav dräkt. Så även om man inte kom från Leksand så kunde man se såna här gulkjortlar lite överallt. Ja, precis. Du nämnde folklandslaget, eller hur? Och i mitt knä så har ju jag också någonting som är väldigt typiskt. En rossjal som vi brukar säga. Ofta är det rosor, det är blommor. Och det där är en lite äldre yllemuslinsjal som man köpte utav kringvandrande gårdsförhandlarna för länge sedan. Men det har man aldrig i kyrkan en sån. Utan det har man bara så till söndags eftermiddag, och idag är det folklandslaget som har de här rossjalarna. Eller mer till vardags, men aldrig någonsin i kyrkan. Och de har ju varit spridda över stora områden. Så det var ju gårdförhandlaren, man var det vad man vill ha. Så det har vi många varianter på de där också. Sen har jag ju en till också. Ja, och det är en vardagshalssjal som man kunde ha hemikring. Och som var de här. Och de köpte man också ofta. Fastän på senare tid så har man vävt dem här, för det har inte funnits
sånt. Så sånt som man köpte var också värdefullt för man hade så smått om kontanter. Mm. Jag tänkte det som är typiskt med Leksandsdräkten, det är ju alla era olika förkläden. Mm. Eller hur? Mm. Och berätta lite om dem. Ja, det är ju kopplat till kyrkoåret. Mm. Så, och det finns ju fortfarande. Och från början så fanns det inga kvinnliga kyrkvärdar heller. Utan att det var karar och de hade länge mörk kostym tills, jag tror någon gång 1951 när Knisgard kom in i kyrkoråd och in i bilden, så sa han: varför skulle inte vi som är kyrkvärdar, som är karar, kunna ha Leksandsdräkten? Och då har man en rock, samma som Os har, en sån rock, en kyrkrock hade man. Och då infördes det. Då i början på 50-talet fanns inga kvinnliga kyrkvärdar. Men när det blev det, då var ju alla som var kvinnliga kyrkvärdar, de var ju Leksands människor. Så för dem var det naturligt att ha sina Leksandskläder. Och för dem var det också naturligt att följa den gamla traditionen och ha olika förkläden i olika sammanhang. Mm. Och det är då, det här är mera vanligt under sommartid, vanliga söndagar, och sen under perioder, fasta perioder, så har du det här mörka. Och det är alltså adventsfasta, man sa det, man kallar det för fasta också. Och sen före påsk så är det fasta. Eller om man har personlig sorg och inte vill ha det här röda, så har man ett svart liv. Och där är också det som hör till begravning. Ja, också sorg. Men också vissa söndagar är det också. Ja. Sen har ni någonting som jag är väldigt avundsjuk på. Och det är alla era raskförkläden. Ja, precis. Så länge det fanns rask. Och då får vi titta på Johanna. Ja, vi ska ju se sen när du visar alla modeller sen. Men där är det som är blå. Och men den här, det är också ett problem med att få tag på material. Ja. Och det är svårt, rask var hopplöst att få tag på. Mm. Och då så gjorde Ullas mor här, eller Johannas mormor, hon kom på och hittade ett fint garn. Så hon har vävt det här som liknar rask i väldigt hög grad. Därför att det var hopplöst att få tag på det där som var så. Rasken är väldigt glansig och det kommer du väl att se på något av de här. Och får du en minsta droppe vatten på så är det liksom förstört. Mm. Vi ska ju säga till våra som tittar på det här också att rask var ju då ett köpetyg som man importerade. Och precis som du säger, med väldigt, väldigt hög glans som efterliknar siden. Och det är svårt att få tag på idag. Mm. Den röda rasken, när använder ni den då? Ja, om man har den där blå då, om man tänker på kyrkåret, den har man på de stora högtidsdagarna. Ja. Så det är då på juldagen, på nyårsdagen, påskdagen, midsommardagen. Efter midsommar är en sån stor högtid i Leksand just. Mm. Kyrkan är ju ägnad Petrus och Paulus, och deras dag var 29 juni, så det ligger så nära. Så då var det också var det blå rask. Det är de gångerna som man har då den där blå. Förutom då när det gäller livets högtider så är det till bröllop. Och sen är den röda, det är alltså annandag jul och annandag påsk. Och på pingst, men som man idag har ändrat en del i, men det hör också ihop med pingsten. Ja. Så det är de sammanhangen. Röd rask då, till de dagarna. Och så kommer grön. Ja, och det har vi på dop. Mm-hmm. Och sen är det söndagen efter jul, söndagen efter nyår och så fortsätter det så här med de olika söndagarna, Kristi förklaringsdag och en rad som jag inte liksom kan räkna upp precis nu här. Men det har vi det gröna. Det är imponerande att du kan räkna upp alla de här dagarna, för det var ju faktiskt så att man hade de här almanackorna för att hålla reda på det här. Ja, precis. Eller hur? Nej, det hade man inte. Nej. Utan det här... Kunde man det här i huvudet? Man kunde det. Man kunde det. Och sen så, men sen när du pratar om almanackor så har vi ju
då den här Albert Alms almanacka som kom 1923 och som också gjorde för Floda. Ja. Och där han beskriver väldigt mycket historiskt om dräkten och hur den användes. Och den har ju hjälpt till för att rädda kunskapen så att det liksom kunde finnas kvar och fortsätta så. Den gula då? Ja, den har vi väl på första adventssöndagen. Ja. Och sen är det Jungfru Marie bebådelsedag, om jag kan säga fel. Men det här används också utav konfirmanderna vid den första nattvardsgången. Så det här är inte rask för att det är en ersättning eftersom vi inte har gått att få tag på den gula rasken. Men sen har du ett lite grövre gult. Är det samma? Ja, det är mycket äldre. Och ni ser, det är så smalt lagt. Ja. Och det har använts liksom på samma sätt. Men också utav änkor. Under sorgeåret så på högtidsdagar när de andra kunde ha blått eller grönt eller rött, så om man var änka så hade man det här istället personlig på de dagarna som för personlig sorg. Och sen har vi ju sorgförklätt. Ja, det är det där svartrandiga, eller hur? Det är gult med svarta ränder. Ja, just det. Det där, ja. Och det har vi då under adventstid och även vid fastetid. Och sen då vid begravning. Och det har ju Toti som vi får se sen. Ja. Så i mångt och mycket så kan man säga att det är oftast samma svarta kjol. Det finns ju en kjol till som vi ska se sen när du visar modellerna. Men om man ska säga något generellt om Leksandsdräkten så är det förklädnad som är liksom symboliken för de olika livets högtider och kyrkoårets högtider. Det ser man via förklädet. Och det kombineras ju då med olika snörliv och så vidare. Ja, och det här hänger ju också ihop med det liturgiska i kyrkan. Så det är kopplat också till, vi har ju olika färger i kyrkan, men tidigare så kanske att det var rikare. Men i vilket fall så finns det en stark koppling till innehållet i de olika dagarnas gudstjänster och det som man har i kyrkan, och det används då av kyrkvärdarna idag. Så om man säger, om man skulle ta tempen på Leksandsdräkten idag då, så finns det väldigt många som har, kan man säga, den här du visade förut med roskalen och ja, så som du är klädd då, man säger. Men det här andra då är det liksom kyrkvärdar och de som är... Nej, vem som helst som går i kyrkan. Det är inte bara kyrkvärdarna. Men jag tänker de som använder det idag och som brukar de här olika förklädena. Och ja, kyrkobesökare, men de minskar ju. Ja, men du ser ju alltid några som har det, förutom kyrkvärdarna. Så kunskapen lever ändå då om alla de här olika... Ja, det gör den, men samtidigt så minskar den ju. Men då har vi också den där dräktalmanackan vi pratar om, alm. Ja. Det finns ju nyare sådana varianter också där du har. Och förr så, när hemslöjden fanns, så skyltar man alltid i hemslöjdens fönster. Men det förkläd det man skulle ha till kommande söndag. Så hade du tappat bort eller glömt det, så det finns en där historia om någon som åkte förbi och såg i fönstret att hon hade fel förklädd. Då var det bara att gå hem och byta om hon kunde. Så att det fanns olika hjälpmedel på så sätt. Men det satt ju djupt hos folk i allmänhet. Vilka är det som använder Leksandsdräkten idag? Jag tänker man tittar på det här och så blir man väldigt nyfiken på Leksandsdräkten. Vilka använder den och hur får man tag på en Leksandsdräkt idag? Det är väldigt... mest är det ju folklandslaget och spelmännen som jag säger. Sen så har man ju... Ja, det är många som har dräkter och hur mycket de använder, det är lite olika. Det här med de där olika förklädena hänger ihop med kyrkan, men också när det är någon födelsedagskalas eller någon fest och till dop så har ju, alltså dopfolket, det är ju de gästerna och när det är bröllop är det väldigt många som har det. Och vid begravning särskilt också, så att vid de här livets
högtider så ser du ganska många ändå som har de olika dräkterna. Och då vet man ju alltid vad man ska ha också. Mm. Och det går lätt att få tag på dräkter också. Ja, hur gör man då? Ja och nej. För det första så finns det Elisabeth Näs som arbetar på hemslöjden i många år och som är sömmerska och som syr de här svartstickkläderna och alltihopa. Hon har i Hemslöjdshuset som en butik och en verkstad och dit kan man gå och köpa material och man kan få hjälp av henne om man vill sy själv. Eller också så kan man beställa. Och, så att men man får vänta ganska länge ofta. För att det tar ju tid. Men framförallt så är det vissa problem med materialtillgången. Du, vi ska ju få se på lite olika modeller nu. Lite sådana här varianter som vi har pratat om. Men först så vill jag passa på att säga stort tack till dig, Kirsti, för att vi har fått komma hit till din fina gård, eller dina släktingars gård här i Tibble, och att du har berättat så fint om Leksandsdräkten. Får jag bara säga en sak när det gäller det här med modellerna? Ja. Och att vem som helst ska kunna använda den som har en glädje i det. Och därför så är jag särskilt glad att Ås, som egentligen kommer från Kanada med rötter i Kina, tycker att det är så fint att ha dräkten och numera också är kyrkvärd. Johanna är ju från Djura och född och uppväxt med detta, men Toti är från Chile. Och jag tycker att vi ska ha, det är för mig väldigt viktigt att man ska vara öppen för att alla människor, du ska inte känna att du står utanför, utan man ska inkludera och man ska vara öppen för och tycka att man ska vara glad för att så många olika slags människor vill ha dräkten och känner sig fin i den. Det är väldigt viktigt budskap tycker jag. Det var jättefint sagt, Kirsti. Då tar vi och kikar på dina modeller då. Ja. Tack ska du ha. Ja, jag har på mig den vanligaste varianten utav Leksandsdräkt. Och det är då att jag har den här rödrandiga förklädet som är hemvävt och sen en vit överdel och vit harskle och vit kärringhatt. Och den här är för gift kvinna och är man ogift så har man en som är blommig. Så man ser på en gång om den är upptagen eller så. Och sen så har vi Osvald som har blåtröjan. Som till mansdräkten så är det den här släta kyrkrocken eller den här blåtröjan som är broderad på axlarna och så broderad här fram. Och så har de här röda kanterna också. Och som används då till bröllop, både av brudgum och av gäster. Och sen till de stora högtidsdagarna i kyrkan när då kyrkvärdarna har sina dräkter. Så har de den och i vanliga söndagar så är det den här svarta rocken som har varit. Och så Toti har sorgdräkten och den ser man ändå ganska ofta. Och det är då med det som är typiskt är det här förklädet med gula förklädet med svarta ränder. Och framförallt så är det då också det svarta snörlivet som är utav siden. Så vi har 3 snörliv. Det är det som jag har som är det hemvävda. Så finns det svarta i siden med broderi och så Johannas som är rött siden med broderi. Men det som är typiskt för sorgdräkten och som hör hemma här, det är det här doket. Som slängkläder kallar vi det för, som Toti har. Och som också konfirmanderna har i samband med konfirmationen. Men då är det i ett annat tyg. Så att så fin fördelat är det om man säger så. Så noga är det med de här olika att tygerna, materialet visar också om det är fest och glädje eller om det är sorg. Och det här är ett hemvävt då slängkläde som vi kallar det för. Och sist är Johanna. Och ni ser att Toti har den svarta kjolen, jag har den svarta kjolen. Man har oftast svart kjol. Men det har funnits och togs upp igen 1951, den gröna kjolen. Och tillsammans då med röda strumpor och blått förkläde som Johanna har. Och så har hon då det röda sidenlivet och så har hon det som ett bälte också. Och så
har hon det här svartstickklädet som är halsklädet som används på de stora fina söndagarna och som man alltid är väldigt rädd om och som är märkt på ryggen med initialerna utav, det där är från 1993. Ja, så de initialerna och årtalet. Så då vet man att man fick ofta, eller lät sig upp, det var inte alla som kunde det här heller. Så att man fick ett sånt här tupparskläde som vi säger, svartstickkläde, som räknas som någonting utav det finaste som finns i vår dräkt och i många dräkter också för att det är exklusivt. Men det går att få även idag sådana. Och så då det gröna kjolen som är just bara till det blå förklädet till dem. Och så har du kjolsäcken som sitter där på höger sida och som döljs till hälften utav förklädet. Där man förr, när man gick i kyrkan och det blev långa gudstjänster så hade man Leksands lök som man tog och piggade upp sig med. Men det har vi inte idag. Gudstjänsterna är nog inte så långa heller. Men i vilket fall så är kjolsackarna också med initialer och årtal. Så man ser ofta att årtalet stämmer överens med det årtal som var årtalet för giftermålet.